god morgon hörni. För mig är det i alla fall söndag morgon och jag är lite halvseg. Och det har ingenting med några festligheter att göra. Utan det är, jag låg och körde Netflix-maraton igår kväll, om man ska vara ärlig. Tanten jobbar och jag nötte Netflix. Så är det. Men hur som helst, nu är jag ute ganska tidigt. Halv uppe med tuppen i alla fall. Och jag tänkte dra er på en liten uppdatering här och berätta vad som egentligen har hänt i sommar. Vi har lite frågor. Vi har lite annat som jag ska ta upp. Först och främst så kan vi väl börja med att säga att sommaren blev ju inte riktigt som man hade tänkt sig. Jag hade ju en förhoppning att jag skulle hinna med betydligt mer på den här än det som har släppts på kanalen. Det är därför ni kanske har funderat varför jag har släppt mina videos som jag har gjort. Alltså just när det kommer till pickisen. Just att det har varit en tvätt bara och inte en längre video. Det är ju för att jag inte haft tillräckligt mycket material. Så enkelt är det. Så att då har jag gjort kortare videos på drygt 10 minuter istället. Men då kommer vi till nästa grej. Till veckan, då kommer det komma en lång video. Det är nog faktiskt min längsta video tror jag. Då jävla skruvar vi. Och riktigt plåt och grejer. Så att håll ögonen öppen om ni gillar sånt. Hur som helst så, ja, vad hände i sommar egentligen? Ja, tanken från början, alltså i våras, det var att nej, men nu ska jag lägga lite YouTube lite på is, tänkte jag. Nu låter det som att jag driver ett företag, det gör jag inte. Utan det är ju mest en rolig hobby, för jag tycker verkligen att det är roligt att vara, eller hålla på och skrota på det här viset. Så att, ja, och så tycker jag att det är roligt att filma och främst att redigera. När man har tid, ska jag säga. Tanken var i alla fall att jag skulle inte göra så mycket den här gången, utan i den här sommaren. Utan nu skulle jag bara ha semester. Men då vart vädret som det vart och det vart ganska mycket tid hemma. Grabben lyckas ju fronta epan, inte fronta han krockan. Det vart en sidosmäll. Så har ni inte sett den videon, kolla gärna in den. Den faktiskt är bland de roligare videorna, tycker jag själv, som jag har släppt på länge. Jag vet att det är mycket timelapse och det där råder ju väldigt delade meningar om det där. Har jag förstått i kommentarsfältet att vissa tycker inte om när jag slänger in mycket timelapse. Men samtidigt så det är jättesvårt att filma när man vill försöka hinna med så mycket som möjligt på kort tid, tänkte jag säga. Så att därför blir det lite sådär. Och det kan jag säga också, nästkommande video, den jag nämnde nyss, den där som är väldigt lång. Det är också mycket timelapse i den. Hur som helst, det var väl det vi fick gjort egentligen. Alltså, det, ja, jag började på att pyssla lite med den där. Jag tvättade av han, jag startade upp han och sådär. Sen var det ju han på sepan och sen har det liksom gått i ett. Det har varit saker konstant. Så att jag känner själv att jag har aldrig varit så stressad den här sommaren fast jag hunnit med så lite, känns det som. Ja, och där är vi nu. Nu går vi mot höst, för nu har sommaren gått. Idag är det, vänta. Nu ska vi se. Idag är den 8 september. Och ja, nu är sommaren officiellt slut. Vad har vi mer då? Jag har skrivit en liten notis faktiskt. Jo, jag har ju faktiskt en rolig grej kom jag på. Som jag ska nämna. Som jag själv tycker är rolig. Vi kan gå bort och titta. Ja, ni som har varit lite uppmärksam har ju sett att jag har bytt logga på kanalen. Jag har aldrig gillat den där tidigare. Riktigt. Men uppenbarligen så var det delade meningar om det också. För jag la upp en förfrågan om vad ni tyckte om vilken hit och dit på community. Och vet ni inte vad det är, ni som inte prenumererar? Prenumererar ni på kanalen, då kan ni se att, ja, men att jag skriver och lägger upp bilder och sånt där på community. Men det kan man bara se om man prenumererar. Hur som helst så la jag upp en liten poll att man kunde rösta vilken logga som såg bäst ut. Och jag gillar den nya loggan så pass mycket att jag drog fram lite kläder faktiskt. Och nu tänker ni, har han fått hybris? Ska han börja sälja kläder? Nej, det ska han inte. Inte så på det här viset. Men jag vill också flika in att de här har jag beställt till mig själv bara. Ja, jag kanske ska vända på han så ni ser någonting också. Så! Nya loggan. Svinsnygg tycker jag. Jag tycker han har varit riktigt bra. Känns mer avslappnad. Här är en vanlig hoodie med den då. Jag vet inte hur mycket det syns. Så att det är lite på vänster sida på bröstet. Och sen har jag tagit hem en keps. Så. Nej, gillar jag skarpt? Nej, det här som sagt är bara till mig själv när jag skrotar i garaget. Och, men finns det intresse, så att säga. Det var det jag skulle komma till. Finns det intresse så skulle man ju kunna ta fram några stycken och typ göra en, att jag lägger upp, inte vet jag, på Tradera konto eller någonting. Om man skulle vilja något sånt. Och då kommer jag bara ta, då kommer jag ta kostnaden för vad det kostar, så att säga. Ingen vinst. Ingen vinning i det.
Så ja, ni kan ju hojta till om det är intressant. Det finns ju, ja, det fanns ju t-shirtar också, där jag inte beställt några, utan det här var liksom bara ett test. Jag ville se hur loggan vart på kläderna, men jag varit väldigt nöjd med hur han såg ut. Och det är ju en flexfit keps. De jag gillar bäst faktiskt. Ja, nog pratat om det. Vi har ju lite mer grejer också som vi ska ta upp här faktiskt. Ja, nu kommer vi till nästa fråga. Bilparken. Det är jättemånga som har funderat över vart det är gjort av Mersan. Och Mersan, för er som inte vet, jag hade ju en Mercedes 190 ifrån, ja, när var den då? 65 var det. Och den sålde jag för 1,5 år sedan. Men folk har inte riktigt greppat, den är borta tror jag. Så att, nej, den är borta, den finns inte i min ägo längre. Likaså, vad heter det, Fiat 500, 12, som jag la upp lite video, jag bytte kamrem och gjorde polera och, vad heter det, snygga till trösklar och grejer på. Den är också borta. Det är därför jag åker en skruttig Suzuki Alto nu, som jag egentligen skulle ha som en nödlösningsbil. Och ja, nödlösningsbilen, den har ju rullat med nuvan i vad är det då? Ja, bra precis ett år. Jag köpte den i augusti förra året. Så att det är till och med över ett år. Otroligt. Ja, men nu börjar man tröttna lite faktiskt. Det ska jag vara ärlig att säga. Nu börjar liksom energin ta slut. Jag skulle vilja ha något lite nyare faktiskt att åka i. Och som jag kan dra med och lasta skrot i. Därav att jag har nämnt tidigare att jag var lite intresserad av typ en tresitsig personpartner som inte har gått för långt. Eller något sånt. Eller en pickis. En nyare då. Men jag har inte hittat något vettigt. För priserna har ju skena. Och då kommer vi snart över till nästa fråga. Innan det så ska jag ta upp den här. Den här lilla bilen har jag haft nu sedan slutet på 2018. Då köpte jag den här Voltad. Och var ner till Ystad. Hämtade taket till han. Så att taket bytte vi. Och gjorde ordningen. Det är ju fortfarande några grejer som ska fixas. Vi säger som innertak och grejer. Det saknas. Hur som helst. Det jag tänker på är att. Jag känner att tiden med den här. Har runnit ur mig lite grann. Jag har inte samma glöd för han längre. Jag orkar, liksom, han känns ganska klar. Och jag känner mig ganska klar med han. Så att, hur gör vi? Vill ni se något mer på den här? Eller av den här på kanalen? Ni har inte sett så mycket egentligen, för den här gjorde jag klar före. Ni har bara sett att jag har hämtat den hit och dit. Och ja, ska jag sälja den? Jag la upp även en poll på det också på i community. Och det var väl, nej, nu ljuger jag. Det var faktiskt på Instagram. Och där kan jag också få det, en Poppes Garage. Där la jag upp en förfrågan vad ni tyckte. Och många av er tyckte väl att jag skulle sälja den. Det var väl, vad skulle jag säga, 60-40 till behålla sidan så att säga. Men ja, jag är kluven. Man ska också stå och hålla en plats till han. Jag har ju en lokal jag hyr som jag ställer innan. Men samtidigt så är det, jag har åkt, jag tror det är 3 gånger i en år. Det är inte mer. Den här är rolig på sitt sätt, det är den. Men den är inte rolig att åka i. Du åker bättre på en Porsche Dakota kan jag säga, med björnfäll på. Men han är ju rolig när man är ute, för man får alltid, det, ja, uppmärksamhet får man ju gott om igen. Så att han är ju rolig på det viset. Men det är väl för att han är så söt. Eller så är det jag som är så söt. Nej då. Men vad tycker ni? Kommentera nedan i kommentarsfältet vad ni tycker. Ska jag sälja han eller ska jag behålla han? Ja, men då glider vi över på nästa fråga faktiskt. Det är ju lite grann i samma tecken som när jag nämnde att det var så svårt att hitta bilar idag. Och det är det faktiskt. Det är inte svårt att hitta bilar, men folk tror ju att det är guldbilar. Priserna har ju skena rejält. Vilket gör att det är en väldigt trevlig marknad för säljaren, om de nu får dem såld skulle jag vilja säga. Men det är inte lika kul att köpa bil. Och med det sagt, så det, jag får ju kommentarer, alltså det är nästan varje vecka. Ja, när ska du flippa bilar igen? För det var ju så jag startade kanalen, jag la upp några videos där som jag skulle, tanken var ju att jag skulle köpa och sälja. För det är ju jämnt gjort, alltså jag har jämnt hållit på med det där. Men sista åren, det här har jag tagit upp jättemånga gånger förut, så har ju marknaden, den ser ju helt annorlunda ut. Om det är covid eller ja, vad det sitter i, det vet jag inte. Om det är fortfarande efterdyningar efter det, men ja,
det är inte riktigt värt det längre, känner jag. Det, för det första, du ska ut med sån summa innan du får igen lite grann. Ja, men det är sån liten marginal, tycker jag, för att göra någon vinst. Men det är enligt mitt tycke. I alla fall när man håller på med bilar i så här gräsrotsnivå som jag gör. Vilket jag tycker är roligast också. För dels så är det mindre insats från början och potentiellt mer vinst, alltså procentuellt, menar jag. Men nej, som det ser ut nu så kommer jag inte hålla på att försöka köpa, sälja och flippa några bilar. Det får vi se längre fram. Det ska vara att man dyker på någonting. Och det, ja, då kommer jag göra en video på att om jag snubblar på någonting. Så att, har du något lik som står som du vet som ja, är skapligt, så kan du ju höra av det. Antingen här på kanalen eller på poppesgarage@gmail.com. Ja, så att det var väl nog om det egentligen. Så att just nu är det nej på den frågan. Och ja, blir det någon mer EPA-film? Har också fått förfrågan. För det rasslar faktiskt in ett gäng prenumeranter efter att jag släppte videon när jag höll på med EPA:n åt grabben. Och svar, ja. Han ska ju åka i den där något år, så att jag kan garanterat säga att det kommer bli mer film. Tyvärr, och då kommer vi till nästa grej som jag faktiskt hade på min lista här på telefon. Det är ju att jag har gått miste om två videos jag gjorde i sommar på minneskortet. Vilket var jättetråkigt. Vad som hände, det har jag inte en aning om. Men det, de var, fanns inte sparade i alla fall på minneskortet. Så det var ju surt. Det var ett test på en bilvårdsprodukt, skulle jag säga, som försvann. Så att, och sen har vi också en till grej med, ja, det var också med EPA:n. Ja, det var ingen stor video så, men det var lite... Vad ska jag säga då? Det var lite mer kanske åt garagehängsaktiga. Och vi var och hämtade fälgar och grejer till Hampus Epan. Och sådär. Så den är borta, tyvärr. Men ja, där var det här. Och någonting som värmer mitt hjärta, det är att ni frågar så pass mycket. Hur gick det med Hampus i olyckan där med Epan? Jag vet, det har varit mycket Epa-snack nu. Men ja, frågorna ligger lite omlott. Och den här frågan har dykt upp ganska frekvent efter att jag släppte videon. Både i kommentarsfält och i, jag har fått skicka till mig privat. Och så sen har ju folk runt omkring också såklart undra. Så jag kan säga att det gick jättebra med Hampus. Och ja, tack gode Gud för det. Att det vart som det vart. Och olyckan är utagerad, så att säga. Vi hade ju halvförsäkring, för att försäkringspriserna på EPA-traktorer, det är ju som ett jävla skämte. Jag förstår ju samtidigt att premierna är höga eftersom det är mycket grejer med dem. Men samtidigt, vad fan. Det var nästan 15 000 som jag skulle få betala, alltså helt försäkring. Alltså per år på en bil för de där pengarna liksom. Det är som ett skämt, tycker jag själv. Samtidigt så är jag lite glad att... Glad jag inte, men... Att vi hade kanske halvförsäkring så att jag faktiskt reparerade istället. För att den där har de ju löst indirekt i så fall. Och vad skulle man kunna hitta för alltså vettiga pengar i EPA-väg annars? Varenda biljävel är ju sönderkörd. Det här är nog den fräschaste jag har sett. Faktiskt. En av de fräschare A-traktorerna jag har sett. Så att ja, jag är ändå glad att vi tog tag och reparerade och gjorde ordningen. Men hur som helst, det gick jättebra med Hampus. Han var mest skärrad i olyckan. Men otäckt var det. Det var jävligt otäckt. Jag var i grannkommun. Jag var i Bollnäs faktiskt då. Jag och Malin. Så att vi fick samtalet då att han hade varit med i en olycka. Och det var... Ja, fy fan. Det gick en ilning i hela kroppen. Jag tror jag tänkte nu... Man tänker alltid det värsta. Så är det. Men det gick bra. Så är det. Nu. Nästa fråga. Sen har jag en till fråga, det är att vilket verktyg tycker du har varit bäst och mest användbart? Oj, det är en fråga som är enorm egentligen. Det beror ju helt och hållet på vad man håller på med, såklart, för det första. Men någonting som jag faktiskt har använt väldigt frekvent sen jag fick den här och gjorde test på hand, det är den där som ni ser bakom mig, den där. Den här är faktiskt totalt suverän. Det är ju alltså en tryckluftsdriven domkraft. Jag kan säga så här, det är mycket som jag inte tycker om med den här. Till exempel, det har jag retat mig på slutet. Det tänkte man inte så mycket på när man gjorde tester. Men nu när man har använt den ett tag så stör jag mig lite grann på hur hjulen sitter. För det går inte att flytta den på ett vettigt sätt. Man släper mest bottenplattan. Men det går heller inte att göra på så mycket annat sätt. Jag vet inte hur mycket ni ser nu, men jag ska försöka förklara. Det här är ju en luftbälg.
med en axel inuti som går upp, som du kör med tryckluften. Väldigt smidig och lämplig. Och den här tar ju alltså 5 ton. Vilket är ju, det är ganska bra det. Jag och ingen, alla mina bilar väger 5 ton då. Och det värsta är att jag tror han tar 5 ton då. Han är brutalt stark. Sen sitter det en stor jäkla plåtskiva botten. Det är den som man det blir att man släpar efter golvet. Jag hade gärna sett att det var någon form av hjul på ett bättre sätt. Och att själva armen här kändes stabilare. Men samtidigt så det är ju bara grejer runt omkring så att säga. Det är ju, själva luftbälgen fungerar ju klockrent. Så att, nej, det där måste jag säga. Den där trodde jag inte jag skulle använda så mycket som jag faktiskt gör. Den där använder jag jämt. Jag kan säga att lyften står ju... Jag har ju en enklare saxlyft ifrån verktygsboden. En pelarlyft. Och den står ju pickup. Jag kan inte prata här. Den står ju pickupen över skulle jag säga. Och den har jag ju inte använt på hela sommaren. Alls. Alltså. Så att det är bara mest den där. Så det där tycker jag är en kanongrej om du har en kompressor. Så att det rekommenderar jag verkligen. Och sån där hittar du ju överallt. Du kan ju hitta den. Just den där kommer från Banggood. Och ni hittar säkert videon bland mina tester. Ni kan gå in i produkttester. Eller verktygstest. Ja, någon av spellisterna så kommer ni hitta den där. Så kommer ni hitta länken till den. Och jag har inget betalt för att säga det här, utan den här tycker jag är... Jag tycker han är jättebra. Så att, och den där hittar du ju hos Vivor och alla andra utländska företag i stort sett. Hur som helst så... Ja, jag vet inte om det är så mycket mer. Vi har ju en fråga här. Som faktiskt är en intressant fråga. Egentligen för mig i alla fall. Jo, det är så här. Vilken video är du mest nöjd med? Det är också en enormt svår fråga att svara på. För att jag har väl släppt en 180 videos kanske. Nej, jag vet inte. Någonstans där. 170-180. Och nu har jag hållit på och släppt videos sedan mars 2022. Så det är ett tag. Så jag ska väl inte säga att det bara spruter in prenumeranter. Ja, förutom på slutet. Nu har det tickat på ganska bra, det måste jag säga. Så att jag är supertacksam för alla som har hittat hit. Det är superroligt faktiskt. Men sen är det så här. Jag tycker att det är roligt. Alltså, det är roligt att göra videorna. Sen är det en jättebonus att folk faktiskt vill titta på dem. Så är det. Hur som helst. Den på slutet i år som jag är mest nöjd med. En av dem, det var ju faktiskt när vi åkte utomlands i maj. Jag och familjen, jag och Hampus gick och tittade. Jag förstår att det inte var så mycket för er att se. Det var det jag var lite rädd för när jag släppte den. Det här kommer inte bli nåvisningar. Och det är väl ungefär så det har varit. Det har varit ganska svårt. Men det var en rolig video att spela in och klippa faktiskt. Det var lite annat. Och så sen så tycker jag faktiskt att, ja nu tjatar jag om den jäkla EPA-filmen igen som vi bytte front på. Den tycker jag också var rolig eftersom det var mycket inbakat i en video. Och jag hade väl önskat att man kanske hade filmat lite mer ingående och inte bara kört timelapse, så är det. Men ja, det var det. Men det var faktiskt en rolig video att göra. Däremot någonting som folk inte förstår, det är att hur lång tid det faktiskt tar att göra en video. Alltså det är ju, i alla fall, sen är det alla olika. Vissa klipper jättemycket, vissa klipper ingenting. Jag är nog där mitt emellan skulle jag säga. Och jag försöker lägga på musik och fåntratta med ljud och hit och dit och... Men det tar en jäkla tid att göra en video. Och vi säger som, vi kan ta som ett exempel. När jag gjorde tester på pressen. Det är ni som har sett den. Det finns också i verktygstest eller produkttest. Jag minns aldrig vilken ordning jag lägger dem. Så är det, ni får kolla i spellisterna. Den videon var ju inte svår att göra alls. Och testa en press och plocka ihop den. Men det är en massa moment att släpa upp en stor press och plocka ihop den sakta och du ska liksom försöka få med det i videon. För så vill jag ha det. För jag menar, om jag köper en grej som jag vill ha en review på, eller vad heter det? Ja, men att någon plockar ihop den helt enkelt och man liksom får ett grepp om hur han fungerar och sådär. Då vill jag ha det så detaljerat som möjligt. Så jag i alla fall. Så då försöker jag själv göra likadant med grejerna jag testar och plockar ihop. Så den videon tog otippat lång tid att klippa faktiskt. För ett test bara, till exempel. Men vi säger som att testa, vi kan ta som den där tryckluftsdrivna domkraften. Den är ju jättesmidig istället att göra test på. Så är det ju. Så att det är helt och hållet beroende på vad man testar och vad man, alltså tidsaspekten i att få ihop videon. Ja, så är det.
Och en video till som var rolig, jag råkar se den här uppe nu, så det ser inte ni, men jag kan förklara. En till video som faktiskt var rolig, det var ju när jag testade tågtutan i slutet på förra året, va? Tror jag, när jag satt den på Suzuki Alto. Det var en rolig video att testa, faktiskt. Men det är väl för att man är ett barn innes inne, så är det väl. Ja, hur som helst, nu ska jag försöka avsluta och rappa ihop det här, tänkte jag säga. Och håll en ögonen öppen till nästa vecka, för då kommer ju min längsta video att komma. Och som sagt, vill ni se lite skruvande, då kollar ni in då. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Lämna gärna en tummen upp. Tumme upp heter det. Och jag finns även på Instagram och TikTok. Vi hörs.